a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up, so in it, somewhere I can't find myself. Ha! Det är lite pass i det också. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to... God förmiddag! Och i traditionell anda så tar vi en välkommen fram till Scalea öl. Jag har tagit så många andra sådana öl här tidigare, men ja, nåväl. Det är enligt seden som bjuder så gör man på det här viset. Det lär inte vara den sista i alla fall, även den första. Tror inte det är den sista. Vi tangerar 38 grader idag för den intresserade och kalenderbitan. Så kan ni skriva upp det i era anteckningsböcker nu, så ni inte missar den här dagen. Hur som helst, det är jag som är Mike, hörrni. Och alla ni andra som har varit här tidigare, hjärtligt välkomna tillbaka, hörrni. Kul att se er igen. Varmt, mycket varmt. Jag tror vi hade... Vänta lite. Jag tror vi låg på en 33 grader i natt. Tror vi låg på, och jag kan säga att jag inte sover jättebra någon av oss faktiskt. Varken jag, Eva, Luna eller Ludvig. Eller Ludvig är väl den som har sovit bäst, tror jag, för han sover ner på golvet, Göran. Hur som helst, välkommen fram till Scaleaölen. Idag är en Corona. Jag vet inte om ni ser den där inne. Limen också. Och kommer ni till Italien så kan jag säga att det inte är jätteenkelt att få tag på lime här inte, utan italienarna kör med, oftast med citron. Jag har inte provat, men det är säkert gott också, det gör. Hej, nu njuter vi av den här så ses vi lite senare, hörrni. Jag misstänker att det kan bli bad i havet idag också, för havet ligger precis bakom mig här nästan. Det går att titta lite senare, men inte just nu. Siesta. Jag tänkte bara vi skulle skicka en liten hälsning från Kalabrien och närmare bestämt Scalea. Där vi just nu ligger i plurret och plaskar. Och vi hoppas på en lite svalare kväll än vad vi hade igår faktiskt, hoppas vi på. Man pratar om lite svalare, bara 35 grader imorgon. Mm. Och för en nyfiken då så kan jag informera om att nej, jag har ingen röd tröja på mig. Det är så här jag ser ut. A natural. Jag tycker det är fint. Hej Raring. Vad gör du där bakom? Jag står och tvättar mig lite. Superschysst plats där. Du fick mig i hörnet precis. Det är skitskönt med utedusch är det. Ja, och här är det till och med kopplad på... Ja, det syns ju inte, men det är från vattnet på campingen. Och det är ju fysiummet. Hur vän gör. Perfekt är det. Det är perfekt temperatur det här. Så himla skönt. Nu håller jag på att koka lite pastavatten och sen så käkar vi och sen så åker vi upp och till Scalea och kollar lite. Mm. Puss! God kväll på er från Scalea, Kalabrien, Italien. Och vi har fått en liten spot på en ställplats som ligger förnämligt bra till. Och bra och skugga platser för våra hundar och... Där nere ligger havet. Så det är väl rätt så gött faktiskt. Och som ni ser, det är ju riktigt skuggiga och fina platser där. Jag tror inte det kostar så mycket heller faktiskt. Jag tror det gick på typ 20 euro för natt eller något sånt. Och det förnämligaste är att vi har ju vatten bakom bilen. Så vi har ju stått där och duschat faktiskt. Och vattnet är ju så pass bra att man kan duscha i det. Det har varit riktigt skönt idag faktiskt eftersom det har varit riktigt jäkla skitvarmt. Men nu tänkte vi att vi skulle ta och sticka in till Scalea. Och det ligger ju...
typ 1,5 kilometer i den riktningen bakom bilen gör det. Så att vi åkte igenom den när vi kom hit, gjorde vi. Så vi tänkte vi skulle ta och brassa in dit och spana in den lilla, jag vet inte om det är stad, by, samhälle, ort. Ställplats Dolce Vita tror han hette faktiskt. En trevlig ställplats tycker jag nog att det varit. Bra platser, skuggig miljö och typ semisandstrand där nog. Får vi nog kalla det här för. Och ett kristallklart vatten. Servicehusen, sådär. Men det gjorde inte så mycket eftersom vi hade dusch på tomten faktiskt. Så vi tyckte det var lite nice. Ja. Vi skulle sticka in till stan igår, men vi kände oss lite matta. Vi gjorde ett tappert försök, men avböjde det. Och sen så tyckte vi att vi åker hem och är lite med rovarna också faktiskt. Så de också får lite sällskap. Och den ni ser här bakom mig här, det är ju... De platserna närmast havet är naturligtvis lite billigare, eller lite dyrare. Men vi tittade på dem faktiskt. Men de har ingen skugga knappt, har de inte. Så då tyckte vi att då skiter vi det faktiskt. Jag får med att de kostar 32 euro eller något sånt där. Och vi betalar 20 euro. Det gör vi för vår plats med en massa skugga. Så att vi ska väl ta och svepa en liten kaffe. Och sen så ska vi ta och bege oss fortsätta söderut tycker vi. Tror vi. Ja, vet vi. Det är det som är planen. Det är klart jag vet. Det är jag som kör. Så att vi tar väl och gör så helt enkelt. Jag säger, där ser ni de platserna. Och jag vet inte riktigt vad som skiljer dem bort sig från det andra på, men ja, skitsamma. Och det har jag noterat lite längre söderut här efter efter Rom egentligen tror jag. Att det är inte så himla noga är det inte, utan det är campingar har varit fulla, men så kommer det folk dit strällande i alla fall på kvällskvisten, men man fixar en plats. Och till skillnad mot övriga Italien så verkar det inte vara samma. Att man tar betalt för hundar till exempel, det är inte så noga är det inte. Utan, jag tror inte vi har betalat för ovan en enda gång som vi lämnade Rom i stort sett. Så att det är lite mer... Ja, inte så ordningsamt är det inte. Me like. Hörrni, jag tar väl och rundar av det här då. Och så ses vi på ett annat ställe. Ett annat tillfälle. Ha det bra. Ciao. Questo tipo di perfezione sentite alle 9:37 del mattino. Magari, che bello. Allora, perché ho messo questo